stark. Jag börjar skjuta upp de kraftiga binda. Ja, jag ska se hur fint det här. Först har vi det allra finaste. Här har vi keyboardisten som sätter sig ner. Visar vart skåpet ska stå. Stativ och monitorer är placerade så. Ja. Filmas jag nu? Fan. Ja. Ja, vi kommer börja spela 7. Är du ute, Ola? Nej. Ja. Hur känns det? Mår den just nu? Hur känns det? Det är så stressigt. Fuck you, jag ska spela mitt jävla skitband. Är det som försiggår här? Smeg.
So girl, why? Why the long and tired face? All work and haste, your life has a sour taste. We're three floors up with the living rooms flickering light, and it is night for real, it's so real. Got no signs of sleep, and yet the clock is showing 3 a.m. And it's always the same when I feel restless. I wanna split these shifts, divide them into night and day, if that's okay, 'cause I think I've had enough. So soothe me, and I'll give you anything for the relief of baby, we go.
it's easy to avoid when there's a scheme to follow. Tack så mycket. Välkomna hit. Kul att så många kunde komma. Ja, vi är här för att fira vår nya skiva The Same Day, som vi spelade in ute i skogen i en scoutstuga. Det var det ni såg på bilderna där. Vi ska spela mest material från den skivan faktiskt. Och konserten kommer att delas upp i två set. Så vi kör en stund nu och så tar vi en paus på en kvart, 20 minuter. Och så kör vi en sväng till.
climbing this mud hill. Just going up to go down. And down we go. Then up again, up again. It's just just good.
Tack så mycket. Nu ska vi bli en rockkvartett och spela gitarr allihop. Förutom Robert och Magnus, för de spelar bas och trummor. Jag är med. Hallå. Det var så här att det finns en kille som vi har skrivit en låt om som heter Dwight. Och Dwight är en tonåring liksom. Han är så här, största intresset är typ tjejer och han vill ju träffa tjejer, men det går inget bra för han anses inte vara så cool. Och det enda han egentligen kan, det är typ dansa, och han dansar liksom så här ballroom dancing. The Gooberville ballroom dancer. Som brukar sjungas på engelska på skivan, men jag tänkte att jag tar det här på svenska. Dwight tänkte länge, hårt och väl, och kom på att allt han behövde göra för att vara populär bland tjejerna var att komma på någonting som självklart som attraherade dem. Alltså blanda den här styrdansen med lite tuff musik och lite hårgelé kanske. Och då gick det så här. I could be the king of a generation lost in a daze. Salsa cha-cha paso don't abandon in the hardcore pace. That's right. He can dance it all. He would never fall with him by his side. Running, going wild. He would take a ball. Gabardine suit with matching turquoise dancing shoes. He took a shower at least once a week and now he smelled alright. His mother really would be proud of him if she could see her Dwight. Then it was time to show Gooberville what talent Dwight had concealed. Who would have thought that smelly rat could pull out such sex appeal? Yeah, he was now the king of the floor. Moves. All except the lovely Eve, they're still filled with natural bloom. People love the sun, shining across the floor. He can feel her breast, turn us on and more. He would take her home and then slide her niggers down. To ask him out to the dance floor. It
is always never said the reason why there's something is a matter of memorizing from a squeezing hair. This is not a miracle, we must have given you as a test. Den är tillägnad en liten dvärgbrudel som heter Iglo. Han heter egentligen Ice Dancer, men det var inte mycket bättre. Iglo on 2.
Tack ska ni ha. Vi ska, det är så här. Vi skulle ha en massa gäster med. Och kvällens första gäst, han heter Rasmus Diamant. Like shells to the ground. Like shells to the puffskydd. Nu ska vi vara lite, vad säger man, det här är nog den enda, det var en polare som sa att är all progg glad? Jag vet inte, det är så här, det är lite proggigt mycket av det vi kör så här. Och ja, då sa jag nej, vad fan. Men sen så kom jag på att vi har ju en riktigt tragisk låt och den heter The Summit och den går så här. Far away.
hammered by a legacy that long since dead. Thinks the monster won't return once it's been played. When the mountain is the hill, once you're drained of all your skill, you fly away. Sent a touch of love, drunk and disillusioned, I stand before you now. I can take this world for what it is. There's nothing left to find, friends and lovers, all you want is printed in my Tack så mycket.
jag kan prata lite grann under tiden. Den här låten handlar om hur livet kan te sig för en skönhetsdrottning. Det kan man ju säkert bli jävligt less på och bara alla fokuserar på ens skönhet hela tiden och så vidare. Ja. Så här går den. Mystique of the Beauty Queen. Show where they know that I'm not a princess like they thought, just faked like a facade. I think I lost my glow. I won't go, but I know that the show will go on anyway. No way. Flash of a camera, no reaction.
vision of the modern tempered smile, monotonic style. Stefan har med sig sin Moog-synt. Den är gammal och passar såklart in. Låten vi ska spela heter Spegeldans och kommer just från vår första skiva. Och den går så här. We'll be right back.
Stefan Aronsson. Lisa Marklund. Ja, varsågod. Finding
Tack.
twinkle eyes. Idalong. Nu blir det kvällens enda cover faktiskt. Och ni känner säkert igen vad det är för låt. Det är en Beatles-låt i alla fall. Den går så här. Sista låt. Ja,
Jag tänkte jag skulle prata lite om den här låten faktiskt. Det är en låt som heter The Reason of Constructing and or Building a Pyramid. Och den dryga titeln kommer ifrån tankar om att varför ska man göra saker och ting krångligare än vad det är. Så den här låten, det kan vara så tråkigt att prata om låtar man ska spela, men det är typ praktiskt taget samma melodi som går låten igenom, bara det att den spelas i olika rytmiska grejer. Ja, The Reason of Constructing and or Building a Pyramid, och Christer ska sjunga lite med oss i början av den här. Så den är instrumental, men ja, det väntar på något gott där. We'll be right back.
Tack så mycket. Tack så jättemycket för att ni kom. På gitarr, David Zackrisson. On the motherfucker bass, Robert Hansen. På trummor och peruk, Magnus Östgren. Och själv heter jag Rickard Sjöblom. Tack för att ni kom.